Hej allesammans och varmt välkomna ska ni vara till kvällens sändning av Bingolotto Express. Det är måndagen den 31 maj. Sista dagen av våren är kommen, för imorgon då börjar sommaren på allvar. Även om jag har sett att solen har varit framme under helgen i många delar av landet och verkligen bevisat att sommaren den är här för att stanna. Det här är första dagen på våran hemestervecka. En temavecka som håller i sig fram till torsdag, vilket innebär lite andra extra vinster. I vanliga fall så är det fem av er som vinner varsin ny lott. Men redan ikväll så är det tre personer som vinner 500 kronor på Clas Ohlson. Alla med lott har alltså chansen på det. Dessutom har vi en expressjack och den gick ut i torsdags, vilket betyder att idag så startar den om och ni som har en lott och får bingo i något av mina tre bingospel har chans på 10 000 kronor. Inte illa det. Och i vanlig ordning såklart tre bingospel och andra extra vinster också. För att ha chans på det här behöver du ha en lott, och lottbutiken den stänger om bara 55 sekunder, så se till att säkra din lott nu om du inte har en. Jag är inte ensam här i studion, utan jag har med mig min tekniker Majra. Är allt bra med dig? Hej, allt är bara bra. Härligt att höra. Har du gjort något trevligt i helgen? Vart med vänner och grillat lite. Vad la du på grillen? Lax. Lax i lyx och gott. Väldigt jag hoppas att ni har haft en riktigt bra helg där ute. Skriv gärna i chatten var ni sitter någonstans, så jag vet vad vi har spelare med oss just idag. Vi ska se, Visby är med oss, Allingsås är med oss, Skara är med, Eksjö är med, Sara A ifrån Tyresö, vi har Gumo där Lillemor sitter, Kristina ifrån Uddevalla, Lidköping, Pennybridge vill säga Örebro, härligt, Peking är Norrköping, just det, så är det. Det hade vi där också tror jag, Limhamn i söder och många, många härliga orter. KBA tror jag är en förkortning utav Kungsbacka i norra delen utav Halland. Nu hörni, nu har busvisslan ljudit. Lottbutiken är stängt. Vi ska ägna oss åt ettans bingo. Högsta vinsten där är 1000 kronor. Och vill man stänga av autodutten så gör man det på de tre prickarna uppe till höger. Jag önskar er samtliga stort lycka till. Nu drar vi igång. Vi inleder första bingot med Niklas 32, 3, 2. Niklas 43, 4, 3. Olof 69, 69. Gustav 53, 53. Bertil 12, 1, 2. Ivar 17, 1, 7. Niklas 31, 3, 1. Olof 71, 7, 1. Gustav 49, 4, 9. Bertil 1, enkel 1. Ivar 20, 2, 0. Bertil 5, enkel 5. Gustav 55, 5, 5. Olof 62, 6, 2. Bertil 14, 1, 4. Ivar 24, 2, 4. Olof 61, 6, 1. Ivar 19, 1, 9. Bertil 3, enkel 3. Vi tar kvällens första paus. Om du har fått bingo redan nu, skriv gärna det i chatten. Och hör du ett hjärtslag som pulserar i bakgrunden, då saknar du bara ett nummer för att få bingo. Vi fortsätter nu med resterande nummer. Nästa i ordningen är Gustav 47, 4, 7. Sara B har fått bingo. Grattis! Gustav 58, 5, 8. Bertil 2, enkel 2. Olof 67, 6, 7. Gustav 48, 4, 8. Ivar 22,
Tvåa, tvåa. Olof, 70. Sjua, nolla. Gustav, 60. Sexa, nolla. Och där ljuder gånggången från norr till söder. Och Mikael är en av dem som har fått bingo. Och många, många fler. Grattis till alla er som fick det. Ni har ju chans på expressjacken sen i slutet av programmet. Ska vi se. Åh, Katarina H. har också fått bingo. Och många fler där till. Testar, härligt namn, har också fått bingo. Vi ska titta lite närmare på några bingovinnare här från ettans bingospel. Testar, mycket riktigt, från Limhamn. Håkan Jönsö ifrån Svedala och Emelisa ifrån Hamburgsund. Det var högsta vinsten 500 kronor till Testar alltså. Stort grattis till er, ni har alla chans på expressjacken sen. För er som är nya så kan det vara bra att veta att efter ettans bingo så har jag en extra utlottning på 500 kronor till en bingovinnare. Och vi ska nu se vem det är som tar hem dessa pengar idag. Och det är Britta H. ifrån Laxå. Stort grattis till dig Britta. 500 kronor alltså utöver det som du vann i bingospelet. Ja, det här med hemester hörni. Det har ju blivit allt mer populärt att upptäcka smultronställen och sevärdheter där man bor. Och jag tänkte fråga er om jag och Majra skulle besöka eran hemstad. Vad är det för smultronställen och sevärdheter som vi inte får missa då? Skriv gärna med staden också så får jag bättre koll. Kan ni tipsa varandra om ni ska ut på Sverigeturné någon gång? Ringmuren i Visby. Ja, det låter ju verkligen. Den har ju stått där väldigt länge. Ska vi se. Rullsams camping. Härligt. Världens största IKEA i Huddinge. Jajamän. Och så är det. Ja, just det. Ingvar Kamprads flaggskepp där. Pite havsbad. Det är ju riktigt fint. Boskogen i Ekdalen. Titta vad mycket bra tips vi får här. Vinga 4. Ja, det är utanför Göteborg det. Det är riktigt grant. Trädgården Karina. Ah, du får bjuda in alla i chatten här till din trädgård. Det låter toppen. Ska vi se Öresundsbron. Jajamän, den är fin. Den var det början på 90-talet någonting som den kom till tror jag. Bönan i Gävle. Ska vi se IKEA museum också i Älmhult. Det låter trevligt. De har nog en visst är det där som han kommer ifrån om jag inte minns fel. Höga kusten, så fint. Bra tips hörni. Passa på att suga in vad de andra skriver här så kan ni få en helt underbar sommar i Sverige om ni skulle sätta er i bilen eller på en motorcykel eller vad vet jag, ett tåg och resa runt och upptäcka vårt vackra land. Nu ska vi ge oss i kast med tvåans bingo. Där är högsta vinsten 2500 kronor. Jag önskar er alla stort lycka till. Vi inleder tvåans bingo med Bertil 4. En enkel fyra. Bertil 15. Etta, femma. Gustav 58. Femma, åtta. Ivar 18. Etta, åtta. Olof 64. Sexa, fyra. Ivar 25. Tvåa, femma. Gustav 51, femma, etta. Bertil 10, etta, nolla. Ivar 23, tvåa, trea. Niklas 36, trea, sexa. Gustav 46, fyra, sexa. Bertils enkel sexa. Ivar 27, tvåa, sjua. Gustav 57, femma, sjua. Gustav 49, fyra, nia. Olof 67, sexa, sjua. Niklas 31, trea, etta. Gustav 55, femma, femma. Vi tar kvällens andra paus. Har du flera lotter, passa på och kika igenom dem. Och glöm inte, precis som Rara Momoru, att skriva om ni får bingo i chatten också. Nu fortsätter vi med resterande nummer i tvåans spel. Vi fortsätter med Gustav 50, femma, nolla. Ivar 24, tvåa, fyra.
Olof 69 69. Bertil 9 enkel 9. Olof 66 sexa sexa. Gustav 53 femma trea. Bertil 7 enkel 7a. Och där gör gånggången i tvåans bingo. Vi har ett spel kvar, men grattis till er som fick bingo här i tvåans spel. Mikael har fått bingo och flertalet därtill. Vi ska titta lite närmare på några av er som fick bingo här i tvåans bingospel. Vi har Pavy 60 ifrån Västerås, Annette Z från Gammelby, eller Gamleby, ursäkta, Lisbeth A ifrån Göteborg och Malin W ifrån Strängnäs. Stort grattis till er. Ni har samtliga som fick bingo här chans på expressjacken lite senare. Även efter tvåans bingo så har jag 500 kronor till en bingovinnare. Och vi ska kika på vem som tar hem dem idag. Det är Babby Z ifrån Norsborg. Stort grattis till dig, Babby. 500 kronor alltså som går in på ditt spelkonto efter sändningen här idag. Hörrni, det här med hemester, det är ju att få semesterkänslor på hemmaplan. Oavsett om det är närområdet eller om det är i ens hem. Vad är det som ger just er såna här härliga semesterkänslor? Är det en extra lång sovmorgon? Att lägga något särskilt på grillen? Att lyssna på någon viss musik? Att påta i trädgården? Vad vet jag? Ös på! Bo på hotell, skriver Alevi. Håller med, det är härlig semesterkänsla det. Ska vi se... Ös på bara, åka till Göteborg, skriver Solen 5. Härligt, ja det är alltid ett äventyr här. Sitta ute i solen, ja det är verkligen. Då kan man bara drömma sig bort, underbart. Vara på sjön med båten, skriver Emily E. Håller med, jag har själv en liten båt som jag brukar vara ute och njuta med. Ska vi säga, Norge havsbad, trevligt. Att vara tidlös, skriver Katarina här. Det låter härligt det. Det finns någonting med semester när man lägger av sig klockan och bara glömmer bort och blir helt veckoblind och dagblind. Det är verkligen semesterkänslor. Ute med husbilen. Lotta på Liseberg, skriver Walter White. Jag håller med. Det är ju verkligen en sommarhöjdpunkt som ger de här härliga semesterkänslorna. För min del är det när jag får sparka av mig skorna och gå barfota i ett daggvått gräs. Det ger mig sommar- och semesterkänslor som heter duga. Vi ska lyssna på barfotavisan när vi nu ger oss i kast med treans bingo. Högsta vinsten där, det är 5000 kronor. Jag hoppas att det är någon av er som tar hem dem idag. Lycka till nu hörni, för nu startar treans bingo. Ivar 21, 2, 1. Ivar 19, 1, 9. Bertil 12, 1, 2. Niklas 45, 4, 5. Niklas 38, 3, 8. Gustav 58 5 8. Ivar 24 2 4. Gustav 59 5 9. Olof 68 6 8. Gustav 50 5 0. Gustav 47 4, 7. Ivar 20, 2, 0. Ivar 18, 1, 8. Olof 62, 6, 2. Niklas 41, 4, 1. Bertil 5, enkel 5. Gustav 49 4 9. Gustav 60 6 0. Gustav 56 5 6. Bertil 15 1 5. Ivar 27 2 7. Bertil 4 enkel 4. Niklas 42, 4, 2.
Vi tar kvällens sista paus här i treans bingo. Jag ser att ni ropar efter nummer som ni önskar att jag drar. Vi ska se om just det numret du hoppas på kommer när vi nu fortsätter treans bingo. Hur är spännande? Vi fortsätter med Bertil 1, enkel etta. Ivar 22, tvåa, tvåa. Ivar 26, tvåa, sexa. Bertil 9, enkel nia. Bertil 7, enkel sjua. Olof 67, sexa, sjua. Niklas 44, fyra, fyra. Och där ljuder gånggången. Grattis till alla er som har fått bingo här i treans bingo eller i ettans eller tvåans. Alla ni har ju chans på expressjacken sen. Är du en av de som inte har fått bingo här ikväll så kom ihåg att alla med lott har alltså chansen på dessa tre presentkort som jag har. Det är alltså tre vinnare som tar hem 500 kronor på Clas Ohlson efter expressjacken. Vi ska först titta på några av er som fick bingo här i treans bingo. Där har vi Eva BV ifrån Valla. Vi har Fjussen ifrån Ed. Malin W från Strängnäs. Mamma Kia ifrån Malmö. Och Niklas W från Enköping. Stort grattis till alla er som fick bingo. Ni har nu chansen när det är dags att spela expressjacken. Detta underbara jul med sju fält, tre på 1000, tre på 2000 och det här rosa fältet som ikväll är uppe i 10 000 kronor. Den har gått ut två dagar i rad tidigare. Jag hoppas att den gör det ikväll. För då är det en av er som tar hem 10 000. Jag håller tummarna. Nu kör vi. 1000, 2000 eller 10 000. Något av följande tre belopp ska gå ut och det är en av er som har fått bingo som kommer ta del av vinsten här. Med tummarna. Går det för fort? Går för fort? Men den stannar i afton på 2000 kronor som går till en bingovinnare. Och den vinnaren som tar hem 2000 kronor i afton, det är Testar ifrån Limhamn. Stort grattis till dig, 2000 kronor alltså från expressjacken utöver det som du vann i bingospelen här hos mig idag. Det här betyder ju att imorgon när min kollega Annika står här och guidar er genom sändningen Bingo Lotto Express, då adderar vi 5000 kronor så ni har då chansen på 15 000 kronor. Det vill ni såklart inte missa. Och vilka tre är det då som tar med sig ett presentkort på 500 kronor på Clas Ohlson? Det ska vi se nu. Jag säger extra stort grattis i afton till Aggis 61 från Heberg, till Margareta T ifrån Holm och Amanda T ifrån Gävle. Stort grattis till er. Imorgon då är det andra vinster som gäller. Så se till att vara med då. Tack så mycket för idag, Majra. Det var ju supertrevlig sändning. Jätteroligt. Eller hur? Ja. Ja, jag hoppas verkligen att ni har haft trevligt också. Tack för att ni är så sköna i chatten. Ta väl hand om er och glöm inte att överskottet i vanlig ordning, det går till Svenskt Föreningsliv. Ha det så bra. Hej då!